Hej allihopa och välkomna till en video. Ni får inte se min kod. Nu, vi ska spela. Jag ska visa er hur man går in i Broken Lens på Minecraft Pocket Edition. Och jag har inte Minecraft, så nu får vi ladda ner den. Då så, vad händer? Vi ska söka på det här. Minecraft Minecraft. Kolla här, det står inget sim. Men nu får vi ladda ner det. Oh my god, vad gjorde jag? Varför är det så här? Nej, säg. Vi kan uppdatera YouTube. Vi söker på Minecraft. Nu laddar vi ner det. Ja, nu håller det på att ladda ner någonstans där. Vi får ändra den. Det får vara på only sacka. Vad är det för nya finesser på YouTube? Är det för något här på uppdatera vår nyheter? Visa alla kommentar och svar utan att minimera videospelaren. Men nu ska vi vänta tills den laddar klart. Så då kan vi spela lite Clash Royale. Så länge. Clash Royale. Kolla på knäckten. Nej. Vi får köra ett battle. Medans Minecraft laddar. Good luck. Detsamma. Nu sätter en musketör där. Och tar tummen upp. Han har en knäckt inne. Det är orättvist. Och vet du vad också? Nej, det visste en kille. Jäbbe. Nu fick jag ett mejl här. Nu har han fireball. Jag tror han också har en sån annan värld där han är bra. Typ. Okej. Okay. Han är rätt proig. Får jag säga. Nej, det fick jag inte. Men hoppas vi vinner. Det hoppas ju alla. Snart ska vi göra det som typ alla har väntat på att vi ska spela. Jag ska visa er hur man spelar på brokenlens.com. Nej, det är en massa. Alltså jag tog ett foto här på min iPhone. Nu får jag gå in med min kod. Så där. Där hade jag bilden. Så nu ska jag. Ja. Vi får köpa lite Clash Royale. Vi får spela lite mer. Knäckt och musketör, då sätter han fireball såklart. Jag visste det. Men i alla fall, han sätter giant. Nu får vi sätta en fireball. Nu sätter han fireball på en bomber. Han sätter fireball på archer. Vad är det dummast? Kolla. Sa du? Där. Där tar bara tid. Bläsk. Bläsk är min bläskiga kommentar. Bläsk är den bläskigaste kommentaren som finns. Och bläsk är bläsk. Nu måste vi vinna. Annars händer en grej. Det betyder att jag blir arg. Varför fireballar jag goblins? Nu ska min witch och min skelettarmé ta det här. Nej, nu kommer han sätta fireball. Nej, han använder den så vi vinner. Tummen upp och... Nu ska vi ladda ner. Broken Lens. Broken Lens.
So, da geht irgendwo Minecraft. Ja. Dun dun dun. Oh my god. Dun dun dun. Okay. Ikke nu får vi göra något. Jag får heta. Vad ska jag heta? Jag får heta Steve och vara Steve. Här. Save name den heter. Ni får döpa den. Ni får till vad ni vill. Får ni döpa den. Så det är play. Punkt. Broken. Broken. Lins. Punkt. X, U. X, Y, Z. Och porten är 19132. Då säger vi den och går in. Yeah. Oh my god, vad hände? Den är full. Change your username. On MP-sättning. Jag måste ändra mitt namn. Då går vi in på sättning. Så ändrar det. Jag får äta. Klar. Nu ska vi göra. Broken lens. Nu kommer vi in, kolla. Men nu ska vi, först ska man registrera sig. Men jag sa reg. Sen password. Det kan vara. Då får ni inte se det. Om ni har det där. Det här passwordet. Då kan ni gå in som mig på Minecraft. Ditt password är för långt. Reg. Och nu får ni inte se det. Då får jag ta typ. Jag bara tog typ. Gnarknef. Nu sa ni det. Nu är vi en full. Men ni ska registrera er. Så det var allt för den här videon. Så hoppas ni gillar den. Prenumerera, gilla, kommentera. Så hej då.